a new home for a while. Let me feel alive. Nothing. Då är vi igång. Ska vi bygga om den här skruttiga båten till en förhoppningsvis en fiskemaskin för tre pers. Tanken är väl ett stort kastdäck fram med förvaring för batteri och ett större fack där vi kan stuva undan massa skit. Två sidopaneler där vi kan ha spön och ekolod och sådär. Och sen ett kastdäck bak. Men vi har inte riktigt bestämt oss än hur vi ska göra. Hur det blir. Så det kanske blir en ren under vägens gång förmodligen. Om jag känner oss rätt. Men ja. Och tanken är att första tävlingen för i år blir från den här. Sådär, då är vi i full gång med att börja bygga kastdäck bak. Andrea börjar såga ut bitarna här fram. Så, ja. Sen blir det att lägga golv i båten. Se vart vi ska ha lite fack och liknande. Kastdäck härifrån hela vägen bak, hit. Lämnar en lite smuck här för motorn bara. Så kan en person stå här. Och sen blir det kastdäck hela vägen från här ända fram i fören. Där två kan stå så vi kan fiska tre i båten utan problem. Så det kommer bli bra. Vi höjde det här kastdäcket lite så att det kommer i höjd med kanten som är här bak. Så vi slipper att det blir en kant när man ska gå och kasta här, men det blir nog bra. Pluggade och André hade inte tid. Ganska smidigt att ha i garaget och pilla lite. Hade lite hjälp av grabben i början. Annars har pinnet på ganska bra. Jag har fått dit kastdäcket. Eller ja, stommen och bakdelen på kastdäcket. Så det är lite småreglar och skit kvar. Men jag tror vi kört lite race imorgon med. Och gör det sista och sågar ut formen. Börja limma matta. Börja dra fram lite ström till batterierna och så. Från batterierna. Såklart. Ska även förbereda för ekolod. Elmotor. God morgon. Söndag idag. 18 mars tror jag. Grabbarna Grus vill inte komma idag heller. Vi har legat lite magsjuka från ett tag. Så blir jag bygga lite på båten själv idag igen. Så tanken är att vi ska bygga upp sidorna lite. För lite förvaring, mugghållare, USB-uttag och lite sådana saker. Så det tänkte jag börja med idag. Så får ni hänga med och se hur det blir.
kväll här igen och försöka bygga lite på båten. Idag ska vi fokusera på kastdäcket, eller själva skivan som ska läggas dit. Jonas har gjort ett bra förarbete med alla regler här. Så det ska bara vara och kapa till den här skivan. Vi kör lite papper och bara lägger ut så här. Så vi får en mall att gå efter. Så lägger vi den på, eller tejpar dit den på en marinplyfa och sen kör vi med sticksågen. Så ska vi nog få till det här. Någon gång. Ja. Ungefär. Jag tror det. Det blir nog bra. Ja. Så där, då är vi igång igen. Jag är äntligen här igen. Jag har varit sjuk och Jonas och Andrea har gjort asmycket sen jag var här sist. Men idag står lite skivor på sidorna av kastdäcket på sidorna här. Och sen ska vi tvätta båten och börja måla den invändigt. Får vi se hur långt vi kommer idag. Men det börjar se bra ut. Imorgon kommer mattan. Imorgon kommer mattan. Så ja, det ser bra ut. Vi har lite att jobba på. Det har vi, men det är på god väg. Så om en och en halv vecka, nej två veckor typ. Påsk. Till påsk hoppas vi att den är klar. Helt. Med alla olika tillbehör som vi har fått, som vi kommer visa mer av. Och sådär. Men vi kör väl igång. Jonas fixar sidorna och jag börjar tvätta båten. Let's go. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. I know man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way.
elmotorn färdig. Ett snabbfäste till min kotan. Båten är målad helt utvändigt, helt svart. Nu ska vi dammsuga sen det sista. Någon gång. Eller om det blåser bort. Fästet i ekolodet är på. Ny bottenplugg. Och nu ska vi sätta lite fästen. Från montera ett ål. Får vi se hur det blir. Let's go. Vid kastdäck där till vänster kommer vi köra ett ekolodsfäste som heter Ram 111U. Jag kommer länka allt i beskrivningen och även deras monterade total hemsida och det är även deras andra hemsida här. Ni kommer se det här nere. Så här kommer vi ha den här. Så vi kan få på ekolodet här. Så när man kör båten kan man kunna sitta här och även kunna vinkla den framåt. Så det är första fästet vi sätter fast. X-grip för mobilen ska nu fast på båten. Fästet i hoven sätts längst bak nu. Ett stort tack till Montera et al. För alla fäster vi har fått. Jag ska gå igenom lite snabbt här vad vi har satt ut. Här har vi ett ramfäste för mobilen. På höger sidan när man sitter och kör. Till vänster här har vi ett ekolodsfäste. Som vi ska montera ekolod på sen. Längst bak här har vi satt fast fästet för hoven. Så den kommer kunna ligga här. När man kör. Framme i båten har vi monterat en strålkastare. När vi ska ut och trolla sent på nätterna. Och även ett GoPro-fäste längst fram. Vi har även satt dit lite mugghållare. Det är viktigt. Man håller sig, har bra vätskebalans när man fiskar. Det är otroligt viktigt. Det är väl allt vi har satt på, tror jag.